Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Malin Barriard Jonsson. Tack så mycket. Hur står det till med dig idag? Tack, det är bara bra. Det är lite kallt ute, men det är bra. Jag tänkte på det. Jag såg att en före detta eller familjemedlem till dig gick bort häromdagen, eller snarare igår. Mm. Hur känns det idag? Det känns helt okej. Det är ju flippan vi pratar om, den the one and only Butterfly Flip, som var som kanske är Sveriges mest kända häst faktiskt genom alla tider, och kanske framförallt Sveriges bästa häst genom alla tider, skulle jag säga i alla fall. Hon gick bort igår, hon var 30 år gammal. Hon har haft ett fantastiskt liv, hon hade ju en väldigt lång karriär. Vi tillsammans tävlade internationellt i nästan 12 år. Eller i 12 år. Och sen därefter så har hon varit mamma. Bott i Belgien. Men det känns, det klart att det är sorgligt och det är vemodigt. Och det kommer upp väldigt många gamla minnen i olika flöden. Och det, då kommer jag ihåg liksom, och då svider lite extra. Men det, hon har haft ett väldigt bra liv. Vilka minnen kommer upp för dig? Vilka, nu skulle jag säga några som var lite extra starka ni har haft ihop. Vad tänker du på? Det är så himla många framgångar vi har haft. Det var ju, vi var ju bäst i världen, hon och jag, under en period. Så det är klart att vi har vunnit väldigt, väldigt mycket. Det som kanske framförallt kommer upp är våran vänskap. Och att vi lärde känna varandra på ett sätt som är helt unikt. När man får jobba med en häst så länge och under så många år på det sättet, då blir man ju väldigt, väldigt nära varandra. Så det är nog det som är starkast. Hennes personlighet kommer tillbaka. Vad var hennes personlighet då? Hur var hon? Hon var väldigt, väldigt snäll. Fast hon kunde vara väldigt, väldigt arg. Så man var tvungen att lära känna liksom henne. Vart man skulle klapparna för att hon inte skulle vara sur. Och hon var väldigt tydlig. Hon tyckte inte om alla, men de hon tyckte om tyckte hon jättemycket om. Och hon var unik. Det är ju alla hästar i och för sig. Men det blev unik tack vare vår resa tillsammans också. Om man ser tillbaka på hela din tid och allt som du har gjort hittills, vad har varit de så här starkaste lärdomarna? Så här, om du har några typer av milstolpar, är det några saker som du har varit så här att, som har hänt, som du har tagit med dig och som du också bär inom dig idag väldigt starkt? Jag tror framförallt hästarna, det är ju mitt jobb är ju att tävla. Enkelt uttryckt så är jag tävlingsryttare, det är mitt yrke. Och det innebär att jag ska komma överens med mina hästar som jag jobbar ihop med. Och det är precis vad det handlar om. Det är hela tiden att vara lyhörd och försöka göra sig förstådd. Man försöker hela tiden bli förstådd. När man rider en häst så vill man att hästen ska göra precis som jag vill. Men för att den ska göra det så måste den ju förstå mig. Och då måste jag lika mycket förstå den. Och det är ju ett evighetsarbete, för alla hästar är ju också olika. Så det är, lärdomar tar man ju av varje individ, lär man sig ju något nytt av. Och man blir för varje år som går kanske lite mer ödmjuk inför uppgiften. För att den är så extremt svår, fast också så rolig. Och när man väl då kommer över det här och gör sig förstådd och förstår, så är det så häftigt när man blir ett med sin häst. Men du måste ju vara en mästare på att läsa kroppsspråk. Alltså för att det är man ju på hästar. Då måste man ju, jag antar, alltså du ser ju direkt om den kanske mår bra, om den mår dåligt, om den är glad, om den tänker, vad den känner, om den är nervös, om den är rädd. Ja, vissa hästar är ju jättetydliga. Det kan ju, de flesta kan ju se det, att en häst mår dåligt eller sur. Men sen är ju många hästar, och kanske framförallt de här lite stjärnorna som man säger, de är ju rätt speciella, och det är inte alltid lika lätt att läsa dem, men det är ju desto viktigare att göra och försöka förstå. Men det är återigen, det kan vissa hästar förstår man direkt, och andra hästar kan det ta flera år innan man alla poletter trillar ner liksom, och man faktiskt förstår vad det är den vill och inte vill och hur den känner och så vidare. Mitt jobb är ju lite grann att försöka få hästen att visa vad den känner och visa vad den vill. Jag måste ju försöka lyfta fram hästens önskan hela tiden och bejaka den. Hur gör du det då? Jag tror återigen att det handlar om att man måste lyssna hela tiden och känna efter.
Hur mycket som man kan införa i relationer på de här sakerna? Ja, det är inte lika läppen. Det är nästan lättare med hästar. Nej, men hästar är väl... Det svåra är ju förstås att de inte pratar. Det gör ju människor. Men det gör ju också att människor säger väldigt mycket dumma saker. Som kanske är onödigt att säga. Det gör ju inte hästar. Så det är både bra och dåligt i jämförelse. Men vad har du för... Kan du berätta om någon situation där du har... När du har kommit till den här väldigt, väldigt nära? Eller att du har förstått någonting som du i början inte förstod? Nej, men det kan vara, det behöver inte vara så himla komplicerat. Det kan vara så enkelt att jag kan tycka att den, till exempel enkelt så att alla förstår. Om jag rider på en häst så tycker jag att den är lite stark och den springer lite fort. Och då automatiskt så bromsar jag som ryttare. Och då vissa hästar blir bara ännu starkare och springer ännu fortare. Och då får jag sluta bromsa. Och då slutar den. Alltså, ibland får man ju ge istället för att bara ta. Och göra lite tvärtom. Det är lite som med barn ibland. Man får lura dem lite och tro att de får hela handen. Fast man har en liksom baktanke och man går en annan väg. Bara. Det är ju, mycket handlar ju om att vara lite klurig och klok. Och framförallt inte försöka bemästra. Utan mer göra sig förstådd och försöka lirka dem till det man vill. Luras lite. Ja, det känner man igen. Min snart 3-åriga son så är det ju konstant. Jag har ju nu att jag måste, jag har sagt det i 2 dagar, men jag måste verkligen ta tag och lösa det. Mulan, vet vad det är för någonting? Den här asiatiska hjälten. Jag har lovat att jag ska lösa Mulan-plåster, men det enda som jag har sett hittills är Bamse-plåster. Det är inte riktigt samma nu. Nej. Men jag måste googla, han ville ha frostplåster först men sen ändrade sig till melanplåster, så att det är en uppgift som jag har sen att måste på något sätt se om man kan beställa. Men man tycker ju att det borde finnas. Det borde finnas. Det borde finnas. Ja. Annars inte vara... hittar du något som är ännu bättre. Det är så du får göra. Faktiskt. Vad har du för rutiner idag? När går du upp på morgonen? Vad gör du för någonting? Hur gör du så att du ska bli så lycklig som möjligt? För det antar jag att det är någonting som är ändå alltid bra på agendan. Verkligen. Det må bra är ju bra. Jag har ju en fantastiskt fin familj. Jag är gift med Henrik, så har vi 2 söner, Alvar och Ed. Alvar fyller 16 år här snart och Ed fyller 12 år senare i år. Stora killar. Stora killar, så är det, gammal mamma. Jag går upp runt 7. För det är då barnen behöver gå upp, så fixar vi med frukost. Henrik är en morgonmänniska mer än mig. Så han är oftast uppe strax före mig. Och älskar att rodda och grejer i köket. Så då får han göra det om han är hemma. Och är inte han hemma så går jag upp. Och sen äter vi frukost tillsammans. Sen kör vi barn till skolan. Vi bor ju på landet på en hästgård, så barnen får skjuts. Bussförbindelserna är inte toppen. Och sen när det är gjort så går jag och rider. Vid 9-tiden sitter jag på första hästen. Och sen är jag i stallet i stort sett hela dagen. Och sen runt 3-tiden så hämtas barnen igen. Och sen är det taxiservice Bariad Jonsson för olika idrottsträningar. Och det är fotboll och handboll och allt för det. Så det är, eftermiddagen är fullspäckade med barn framförallt och familj. Väldigt mysigt. Ja. Är det någonting du gör på kvällen? Har du någon typ av rutin du gör eller för att må bra? Nej, må bra gör jag ju när jag får umgås med mina nära och kära. Och att jag får träna lite själv också. Jag springer gärna eller gymmar gärna. Och det gör jag gärna någon gång om dagen, varje dag. Förutom att rida då. Och det får mig att må bra. Annars så är det äta middag tillsammans med familjen och gå och lägga mig ganska tidigt. När går du lägger då? Det blir ju sällan före 11, men jag försöker ju lägga mig före 11 för att jag ska vara piggare på morgonen därefter. Jag tänkte att du sa ganska tidigt. Då tänkte jag så här, jäklar, här har vi en som somnar vid 8.45. Nej, det gör jag inte. Nej, det är klart det inte är det. Det går ju inte. Jag gillar ju vakentid, absolut. Jag tycker kvällarna är mysiga och det är ju på kvällen man ses liksom allihopa. Och då pratar man om dagen, hur det har varit och så vidare. Och det är, nej, men vi är 11. Jag har ju fått in massa lyssnarfrågor. Och en lyssnarfråga som jag har fått in är från Lisen Bratt Fredriksson som frågade så här att du har ju precis gått in i en smådjursklinik. Är du sugen på att gå in i saker utanför hästbranschen?
Ja, bra fråga. Nu fick jag ju möjligheten att gå in då i Brunmåla smådjursklinik som ligger här norr om Stockholm. Det är en god vän till mig och hennes man som vi har startat den tillsammans. Är det veterinärställe eller säljer man nej. Typ ekorrar? Nej, man säljer inte ekorrar utan det är smådjursklinik. Det är alltså en veterinärmottagning för hundar och katter framförallt. Väldigt spännande och jätteroligt. Om jag vill gå in i fler, det beror lite grann på. Jag känner att jag tycker ju om att göra saker som jag har tid att göra. Och fortfarande så är ju mina hästar är ju prio ett förstås och kommer nog vara det ett antal år till. Så det gäller ju det jag ska göra utanför måste jag känna att jag har tid med för att det ska vara roligt. Bra fråga, men ja, det beror på vad det är. Hon får komma med förslag, Lisa. Ja, det är ju guld. Mm. Och vi kan göra så här att vi kan gå tillbaka lite grann. Du hittade ridningen när du var 6 år gammal, jag minns väl. Jag var 6-7 år. Vi bodde i Söderköping. Jag har 2 storasystrar, Marie och Madeleine, som började rida på ridskolan där. Det är ju många år sedan, det är tidigt 80-tal. I min värld så fanns det bara, antingen så gick man till ridskolan eller också spelade man fotboll. Det kanske är trångsynt, men så får jag för mig att det såg ut i alla fall. Så det blev att vi gick till stallet, eller framförallt mina systrar började rida. Och då fick jag hänga med helt enkelt, som det ofta blir med småsyskon. Och jag blev kvar. Min mellansyster Marie tävlade länge, hon var nordisk mästare till och med som junior och så hon var väldigt duktig också. Men sluta när hon var i 20-årsåldern. Men jag är kvar. Mm. Så du var där du hittade hästarna. Gillar du direkt? Ja, jag var rätt rädd. Ridrädd. Jag tyckte hästarna var fantastiska från början. Men jag tyckte att det var väldigt otäckt att rida. Jag var jätterädd. Så det gick på lektion en gång i veckan som jag gör. Och hade en favorithäst. Det var ju ett system där man valde, man var på listan och så snurrade den här listan. Så man var ju först att välja och sen några veckor senare så var man ju då sist att välja. Och det var ju aldrig roligt för jag hade en pony som jag inte var rädd för. Det var Puff. Det var ju inte, jag kunde välja honom varje vecka. Men jag kom över den där rädslan till slut, tack och lov. Ja, så då satt du red på Puff? Mm. Och vad var det första du gjorde på Puff? Jag höll mig nog i ren skräck. Jag tyckte det var jätteläskigt att rida från början. Jag är ju en kontrollmänniska och man har ju verkligen ingen kontroll när man sätter sig på en häst första gången. Så jag tyckte att det var svinläskigt att rida. Varför fortsätter du föra? Jag för att du inte pallar att köra fotboll? Men eller hur? Jag gillar verkligen inte fotboll. Nej, men det är väl också, jag tyckte hästarna var helt fantastiska och jag är ju inte bara kontrollmänniska, är rätt tjurskallig och envis. Så det, ja, det gjorde väl att jag bet i liksom. När kände du att du är lite bra på det här? För du kom ju ändå när du var 12 år gammal så var du ändå i landslaget. Alltså 12 år. Mm. Det är så litet. Jag vet inte. Det känns som att jag var skiträdd och sen svush. Så är jag orädd och supertalang. Lite så. När blev det då? Jag vet inte. Alltså när kände du att det började lossna? Nej, det var ju tidigare. Jag kommer ihåg. Jag har mitt första liksom. Jag har ett tävlingsminne. Det var på Puff. Just. Det var en sån klubbtävling. Då hade jag börjat hoppa. Men då kom jag inte ens i mål. För han bara sprang förbi hindren. Men han sprang rakt fram. Så man var aldrig rädd. Han var aldrig, gjorde aldrig tvära kast. Liksom, utan det gick fort men det gick rakt fram. Fast det gick lite åt sniskan för att missa hindren. Och sen är det liksom ett hopp till att jag är 10 år och vinner min första tävling. Jag tror att vi är i Åtvidaberg. Det kan jag hitta på själv, jag vet inte. Men där lyckas jag vinna 2 klasser i rad. Med min pony Lady Fight hette hon. Och sen hopp så gör jag då ett NM i landslaget i Finland var det. 1987. Nordiska mästerskapen. Ja. Och då hette ponnyn Midnight's Brenda Lee. Midnight's Brenda Lee. Brenda Lee. Ja. Mm. Fantastisk ponny, förstås. Och då var du 12 år gammal, du vann ditt första. Tjänar du några pengar då? Nej.
Nej, det är klart man inte tjänar pengar. Det är ju, nej, verkligen inte. Inte vad jag vet i alla fall. Jag fick inga pengar. Nej, det är klart man inte gjorde. Det är inga, det var ju inga prispengar på ponny på den nivån då. Inte på det sättet, absolut inte. Och vad var nästa stora efter det här då? Nej, men sen blev vi Europamästare 1990 i Rom. Med Inni Shannon. Och då tog du fart. Ja, måste det var fortfarande på ponny. Då måste du, ja, precis, då var det ju 15, ja. Ja. Sen har det ju liksom rullat på så i 30 år nu. Drygt. När kunde du börja leva på det? Jag gick ut gymnasiet 94 och sen flyttade jag till England och var där i 2,5 år hos John Whittaker och jobba och träna. Och sen kom jag hem och sen blev det en verksamhet av det. Jag kom hem 1997 därifrån. Och i England så var det lite tufft för dig? Mm, absolut, det var det. Det förstås hårt arbete och så, men det var man väl van vid. Men det tuffa kanske var det engelska klimatet. Det tog ett tag innan jag kom in i det här gänget. Rätt hårda brutter där, liksom. Vänner för livet, absolut, idag. Men det tog ett tag innan jag platsade. Liksom. Så det var tufft. Första gången man flyttade hemifrån, jag kan tänka mig att ja, man saknar ju väldigt mycket hemma och det var ju rätt långt borta också. Men jag skulle ju ha stannat i ett halvår, men det blev 2,5 år, så det blev ju fantastiskt bra till slut. Men hur menar du då att det var tufft då? Var de taskiga mot dig? De var skittaskiga. Men vad sa de då för något? Att du... Nej, men de sa ingenting. Jag var lite så utfryst och sa de något så skällde de på mig. Och så pratade de ju så här super Yorkshire-dialekt, så jag förstod inte vad de sa och så bad de om någonting och så var jag tvungen att förlåt, vad sa du? På lite svengelska så där och så. De var dryga mot det bara, eller? Ja, men sen de menar nog inte så illa. Jag kände nog bara, jag fick nog bara fel bild av dem. Stenhårda, verkligen. Men de var fantastiska personer i slutändan. Verkligen, jag hade lärt känna dem. Och jag fick, men det var lite, jag var tvungen att, jag kom dit, jag hade egna hästar med mig, jag bodde in hos familjen. Bara där liksom var det ju helt fel jämfört med då gänget i stallet. Så jag fick jobba mig in i gänget. Jag fick liksom, jag såg till att göra allt och lite till. Och sen när de märkte att jag faktiskt kunde jobba, att jag inte bara var en prinsessa som kom dit med egna hästar och betedde mig, så kom jag in i gänget och vi hade svinkul under ett par år där. De tyckte så här, nu kommer den här bortskämda svensken, ja, hit och tror ni är bra. Lite så tror jag att jag fick känslan av det. Kanske var bara jag som målade upp också. Jag kanske var så himla osäker och kände mig liten. Liksom. Men saknade du att åka hem då? Kunde du sätta dig och gråta hemma då? Eller hur var det? Nej, men jag gick väl in på mitt lilla rum där och så grät jag ett par timmar och sen ut och jobba igen. Det gick över rätt fort. Det så hemskt var det väl inte. Men det var tufft, absolut. Det var det. En kort tid, men sen var det är ju de viktigaste åren i min karriär på andra sidan. Det blev ju en fantastisk tid och det jag lärde mig där, det går ju inte att lära sig någon annanstans, vill jag bara säga. Det är ju en av världens absolut bästa ryttare genom alla tider och framförallt en av världens mesta hästkarlar. Så nej, fantastisk tid. Vad fick du med dig i form av lärdomar då? Alltså disciplin eller drivkraft eller rutiner? Nej, men det hade jag nog. Både disciplin och drivkraft hade jag absolut. Däremot så tror jag att jag lärde mig väldigt, väldigt mycket. Rent kunskapsmässigt, hästmässigt. Ta hand om hästar. Han är ju väldigt, väldigt hästig, John. Alltså hästarna ska få hästar. Det är ju fantastiskt på alla sätt. Allt sköts till 100%. Hästarna är så välmående och välskötta. Så där, man lärde sig väldigt mycket där. Men kanske framförallt så lärde jag mig nog tro på mig själv. John är fantastisk på att lyfta. Han säger ju knappt någonting. Han är ju egentligen rätt dålig tränare. Men han är otroligt duktig på. Så jag kände när jag kom hem att jag trodde på det jag gjorde. Och jag hade styrkan att hålla kvar vid det. Det är ju alltid,
Jag kom hem och var supertalangen som ändå hade etablerats helt plötsligt internationellt. Och hade varit i England, och det blir lätt att rätt många vill vara med och tycka, och de kritiserar väl, tyckte jaha, men ska hon inte göra så här, varför gör hon så? Man vill vara med lite. Men det, jag höll fast vid mitt liksom. Jag hade John bakom mig och trodde på det jag gjorde. Och det blev ju bra. Ja, men det blev det ju verkligen. Mm. Mm. Och så att han var en lite så här tystlåten tränare, men yeah. Och din, kallar man det lärare, kallar man det mästare? Ja, mentor, man det mentor? Kan man nästan säga. Ja, tränare och mentor. Tränare och mentor, ja. Och vad tar du med dig från honom som du ger vidare nu? Jag tror mycket ju enkelheten. Att hästar måste få vara hästar. Att vara lyhörd. Alltså hästarna är ju vårt allt. Och det är klart att man är ju oerhört rädd om sina hästar. De är ju förstås värda väldigt mycket pengar, och de är väldigt mycket värda för mig som ryttare. Men om de inte får vara hästar, så är de inte lika mycket värda. Så de måste få gå i hagen, de måste få ridas ut. Man måste hela tiden känna av att de är lika positiva till det vi ska göra som jag. Så enkelheten i det, och sen framförallt så är det ju plocka fram känslan. Johnny är också en som rider på känsla. Jag alltid litar på sin känsla. Minsta lilla grej man känner så, där, så ska man ta det på allvar. Tror jag. Lyssna på det. Och det försöker du använda nu också, antar jag. Absolut. Varje dag, hela tiden. Och det där är ju svårt att lära ut till någon annan. För det är ju inte säkert att man sitter på samma känsla, att man kan känna samma saker. Det är ju svårt att lära ut liksom. Men det man som ryttare hela tiden ska göra, det är att försöka känna. Och hela tiden känna efter när man sitter på en häst. Inte bara göra som någon har sagt, utan faktiskt känna mer. Gör du det på beslut nu också, om du rör sig på affärsbeslut och sånt också? Att du har det så pass... Jag tänkte på att träffa Wim Hof Iceman, och han pratar mycket om andning hela tiden. Han sitter och tar väldigt djupa andetag. Försöker du hitta din känsla i situationer också? Nej, det är ju inte riktigt samma. Jag har ju... Där får man ju tro på sin intuition och så vidare. Den känslan jag pratar om med hästarna, det är mer, ja, i och för sig jag kanske kan känna med människor också. Jag tror möten med andra människor, det är absolut, så kan ju en känsla ta över. Sen kan ju den vara helt fel också. Så det ska man inte alltid lita på. Men just känslan när jag sitter till häst, jag försöker hela tiden känna hur hästen mår, vad den tänker, vart den går, vart den har alla ben, vart den har svansen, vart den har huvud, alltså allt. Hela hästen känner jag av när jag sitter där i salen. Alltså du var 20 här, eller hur? När du åkte till England. Ja, 94. 19. Det låter ju extremt dyrt. Alltså att ta sina hästar från Sverige, åka till en av de främsta, få honom som mentor och sen vara där i 2,5 år. Ja, jag jobbar ju av allting. Så jag var ju där gratis, så att säga. Det var på den tiden man fortfarande kunde arbeta av kostnader. Idag är det svårt. Åker man till någon av världens bästa ryttare så kostar det jättemycket pengar idag. Men på den här tiden så kunde man arbeta av det. Så jag var ju som en av de anställda. Bara att jag aldrig hade en ledig dag, i och med att jag hade egna hästar också. Så jag hade resan dit förstås. Det var min pappa som skjutsade dit med lastbilen. Men sen fick jag jobba av det, ja, mina kostnader. Och till en tävling då. Kan du inte berätta lite grann om hur du laddar inför? Hur ser det ut, de mentala bitarna? Hur ser rutinerna ut? Hur ser det ut när du ska komma i ett väldigt bra mode med hästen? Och sådär. Mm. Vart ska jag börja då? Det var många frågor där. Ja. Nej, men tävla för mig är ju vardag. Jag har gjort det i 100 år. Sen är det ju väldigt stor skillnad om jag ska rida en klass, en morgonklass kan vi kalla det, lite mindre. Då är det ju inte, det är klart att jag är skärpt och så vidare, men då är det ju inte så mycket nerver och det går ganska mycket på rutin. Där kan jag ibland få skapa ett moment så att jag verkligen sätter på all skärpa.
Det kan vara, sen kan det ju vara absolut, det kan ju vara en ung häst och då är man ju på tå för man vet aldrig vad som händer. Det kan vara en klass som kanske inte är så mycket värt liksom rent, det är inga guldmedaljer som ska delas ut och inga stora priser, men man kanske ändå känner att nej, men den här klassen vill jag vinna. Man vill inte vinna allting, det är det konstiga med hästhoppning, men allt vill man inte vinna. Men då blir det också att jag måste skärpa till mig, för var det än är förhoppning så är det svårt att vinna. Däremot om det är då söndagen och Grand Prix eller mästerskap, då går det ju på rutin, men det är en rutin där man är på helspänn hela dagen för att man vaknar. Och allt är, jag har en plan för allting, också inövat, men det, jag vill ha det på ett visst sätt. Och det är allt ifrån att jag har bestämt när jag ska gå upp, när jag ska gå och rida hästen, när jag vill vara i fred, när det är okej att hänga med andra, hur dags jag ska äta lunch, hur dags jag ska gå banan, vad jag ska på. Allting är liksom minutiöst planerat för att jag ska slippa tänka på det den dagen. Det ska bara vara, allt fokus ska gå till att jag under de här, vad kan det vara, max 90 sekunderna ska kunna leverera mitt absolut bästa. Och hur ser den här planen ut då? Ja. Hur ser rutinen ut? Ja, precis. Då får jag ju försöka tänka efter, för det går ju rätt mycket på rutin. Nej, men det är ju lite olika. Är jag själv på en individuell tävling, då kan jag ju styra helt själv. Då lägger jag upp ett helt och hållet för mig själv. Är vi på ett mästerskap eller lag, då är det ju ofta ska man göra saker ihop och sådär. Men även där så måste jag försöka styra att, så att jag får det så mycket som jag vill helst. Nu är det ju inte, kanske var värre när man var yngre. Nu får vi ju göra lite som vi vill, för vi är vuxna människor allihop. Men det är, jag vill ju förbereda, jag vill värma min häst en viss tid. Det kanske är, beroende på vilken häst det är, men det kan vara så 3 timmar innan start. Ska jag ta ut och rida den hästen. Jag vill, om det är en eftermiddagsklass, så vill jag se till att jag kommer tillbaka till rummet eller vart jag nu bor och får liksom stänga dörren i en timme och kanske släcka lampan eller läsa en bok eller spela ett spel på telefonen, vad det är, bara för att samla min egen hjärna. Så du brukar gå tillbaka och göra någonting som handlar om något helt annat bara för att få bort nervositeten eller det här? Ja, eller bara släppa. För har man en stor uppgift en dag så har man ju hjärn, det ligger ju gärna på hjärnan hela dagen. Och det går en hel dag innan man ska prestera, så det orkar inte hjärnan riktigt, utan då måste man se till att koppla bort det där under en period så att hjärnan hinner återhämta sig. Vad kör du för spel då? Kör du Monopol med dig själv kanske? Eller? Nej, då kör jag något bara monotont som bara får mig att bara vara tvungen att tänka på någonting annat. Det kan vara vad som helst egentligen. Bara väck med hinderhoppning från hjärnan en stund. Så det är, och sen är jag ju så himla van, när man har tävlat så här många år så är jag ändå van med att saker inte riktigt blir som man trodde. Det kan börja regna, det kan bli en kvart försenat, allt kan hända. Hästen kan vara på ett sätt som den inte alls var dagen innan och så vidare. Så vidare. Men det där är ju rutin och det är det som det är. Har jag bara förberett mig väl innan så kan jag hantera de där grejerna. Så allt handlar ju egentligen om halvåret innan den här klassen. Så då har alla de här rutinerna. Är visualisering någonting som ligger med i det här? Att du tänker igenom varenda steg, varenda hopp, varenda rörelse? Ja, då har vi ju en del av förberedelserna är att vi får gå banan. Man besiktigar banan. Och där memorerar jag banan så att jag vet exakt vart jag ska rida, hur jag ska rida. Jag vet vilka exakta färger hindren har, vilken hindertyp det är. Det kan jag utan och innan på millimetern. Det är en av de grejer jag kan påverka, det är att veta exakt hur bansträckningen är. För du går ju, för jag har också kollat på dig när jag galopperat runt och det går ju så otroligt snabbt. Varje rörelse, varje grej, och sen så landar du och precis då, sen är det inte långt till du flyger över igen och det är så här, man bara, ja, och därför är det så viktigt att veta exakt vart alla hinder står. Det kan ju hända saker på vägen, men det är, om jag blundar så ska jag se hela banan framför mig och vara beredd på att det blir aldrig som man tänkt sig ändå. Men någonting kommer hända på vägen som gör. Så därför är det så himla viktigt att jag kan det där så att jag vet att jag har både plan B och C
och kan lösa de grejerna. Liksom. Plan A kan ju alla ha, mer eller mindre. Men som sagt, det händer ju ofta någonting. 2011, då ramlar det ju nästan av. Vart är vi nu då? Då är vi på det här hoppet där, vad heter den nu igen? Men när du ramlar nästan av. Du hängde i var världskuppen där? Världskuppen i, var det. I Helsingfors. Just yes. Det. Ja, men precis, den är ju lite känd. Ja. Annars brukar man inte bry sig om det och ramla nästan av. Det, nej, men exakt. Det är lite halvtraligt. Nej, men det var lite spektakulärt. Men, absolut. Men där fick du ju ha en plan C. Ja, det var vi ju inte riktigt... det fanns ju inte med överhuvudtaget att det skulle hända. Det synd, var därför det hände också. Det är en sån grej som väldigt sällan händer. Men där var jag då, på väg att vinna den där förbannade omhoppningen till och med. Men hästen gör någonting som gör att han skickar mig ur sadeln i ett språng. Det är ganska sällan det händer faktiskt. Jag tror han hade aldrig gjort det innan. Men vilket gör att jag hänger bara i knävecket i full sula i kurvan. Men lyckas ta mig upp, så jag blev ändå trea till slut. Jag kom i mål felfritt, men det var med nöd och näppe, absolut. Och hur ser logistiken ut? Det måste ju vara enorm när man åker runt på de här tävlingarna. Ja, såklart. Det är ett jättejobb som ligger bakom. Nu har jag ju förstås ett fantastiskt team runt mig. Jag har just nu så är det min fina Lina, som hon heter, som kör runt. Hon sätter sig i lastbilen, packar den full med hästar, höll jag på att säga, och sen åker hon iväg på tävling. Och är det utomlands så kommer jag ofta flygande efter. Men hon kör då, kommer fram och rastar hästar och så vidare, tar hand om dem, ser till att de mår tipptopp. Och sen dyker upp. Men det är också, det här går ju av sig självt. Det är ju ungefär som någon packar sin tennisväska, så packar vi lastbilen fullt. Det är ju också på rutin det mesta. Det är ju återigen, det är alla förberedelser som gör att vi vinner i slutändan. Det är allt innan som är det viktiga. Så är det. Vad är det för saker som du gjorde fel förut då? När du fortfarande var på liksom hög nivå som du inte skulle göra nu? Nej, men jag tror, nu har jag ju varit på väldigt hög nivå i väldigt många år. Så det är, men sen kan det ju vara liksom att man hela tiden, så är det ju nya hästar, nya individer. Återigen, man faller alltid tillbaka på att det är hästar man jobbar med och alla är olika. Och vissa hästar tränas på ett sätt. Jag har ju en röd tråd, så mina hästar tränas ju mer eller mindre likadant allihop. Men jag kan ju vara någon som trivs bäst med att gå i skogen 5 dagar i veckan, medan någon annan måste ha mycket mer markarbete och för att kunna vara sitt bästa. Vissa måste tävla ofta, andra tävla sällan, och det där tar ju sin tid att lära känna varje individ. Och framförallt så måste du ju göra fel för att veta att det faktiskt är fel. Så det är, man lär sig hela tiden, men det är för att man lär känna nya individer varje år och hela tiden. Är det några scenarier där du känner att du har gjort väldigt mycket fel som du har lärt dig? Framförallt så kan jag ju känna att man har ju gjort misstag i sin ridning. Jag har ridit jävligt dåligt emellanåt. Och det kan jag ju ångra, men samtidigt så är jag ju bara mänsklig. Och det är ju ingenting jag har gjort på flit. Liksom. Men det är klart att det finns ritter genom alla år som jag känner att varför gjorde jag så? Verkligen. Vad har du för misstag du har gjort då? Eller misslyckanden? Jag har bara gjort fel, som det heter. Men det kan ju handla om att jag har kommit 5 centimeter för nära ett hinder. 1 av 14 liksom. Men det räcker. Det får inte ske. Och det är ju kanske det som driver mig hela tiden att göra om och göra bättre och göra igen. Slipa på detaljerna hela tiden. Ja, och strävan efter att det ska bli perfekt. Det är därför man håller på, känns som. Det är därför jag driver mig själv så hårt. Det är för att jag ska göra saker perfekt. Och när man väl gör det så är det ju fantastiskt. När man får den där känslan att man är ett med sin häst och allt funkar till 100%. Hur ofta är det då? Det är ju inte så ofta.
Det är därför jag sitter här 30 år senare och fortfarande håller på. Nej, men det händer absolut. Det är klart att det här, men det är inte jätteofta. Inte den där ultimata känslan. Det kan man ju, jag kan ju få den dagligen. Det beror på vad det är jag strävar efter. Men just det här när det handlar om absolut högsta nivå och nailat, det är inte så ofta. Ofta är det någonstans man blir så, lite så svajigt. Så. Vad har varit dina nycklar för att komma på den här världsnivån som du är på? Jag tror nummer ett är förstås kärleken till hästarna. Det roligaste som finns att jobba med hästar. Sen har jag ju ett driv och en önskan att hela tiden bli bättre. Och det är nog också det som gör att jag fortfarande håller på och vill vara i världseliten sedan många år senare. Men det är absolut kärleken till djuret, för det hänger med dem varje dag, hela tiden. Liksom. Jag var utomlands, vad var jag någonstans? Kan det vara Turkiet? Det var nog Turkiet. Så åkte vi ut på någon sån här ö eller någonting i närheten. Och då så hade de så här, de hade inga bilar där, så de hade att man så här turistattraktion, att de hade hästar man kunde sätta sig, och sen körde de runt med så här 2-4 hästar som man betalar för, så. Och vi gjorde inte det, men jag fick sån himla ångest när jag såg det där. För att de var så utmärglade, de där hästarna. De körde dem tills de bara ramlade och dog rakt av. Hemskt. Och man fick sån ångest över hur man behandlar djur och bara kopplar det till pengar. Känner du igen det där? Ja, det är ju, tyvärr så kan man ju se det i vissa länder, just sådana turistgrejer. Det är ju hemskt, verkligen. Du får komma till åka hem till mig eller Lisen och Peder någonting för att se hur hästar ska ha. Ja. Ja, men det var bara så att minnen när man såg dem där gå runt, var helt, man såg hela deras varenda ben på dem i kroppen. Ja. Helt... Nej, tyvärr så har ju inte alla liksom samma syn på hur djur ska skötas. Och det är hemskt att se. Och det är... Nej, det finns ju ett antal organisationer som faktiskt riktar sig mot sådana här djur. Jag hade bland annat när jag var, ska vi se, vi hade precis flyttat till gården. Jag måste ha varit 10 eller 11 år. Så hade man hittat ett antal hästar i en övergiven gård. Som var, jag tror att de fick ta bort ett par stycken. Men det var en ponny där. Fanta hette hon, på tal om namn. Som vi tog hand om. Som blev min ponny. Mm-hmm. Hon var, det var bara skinn och ben. Men hon gick rätt fort. Så åt hon upp sig och blev en väldigt lärorik dam, väldigt bestämd. Hon den och den jag har ramlat av mest av alla. Hon är en mästare på att kasta av. Och när jag till slut lärde mig, hon var helt magisk på det. Men när jag väl lärde mig att hålla mig kvar, så slutade det med att hon från galopp då tvärstanna, la sig ner och rulla. Då kunde jag inte sitta kvar. Så hon fick av mig in i det sista. Som kastade om. Men hon var en viktig del i min ridkarriär också. Men hon som sagt var övergiven och blev räddad i sista liksom, sekund. När har du varit som mest rädd då? Man kan bli rädd när man känner att hästen inte riktigt har kontroll. Vissa hästar är ju svåra. Vissa har lättare för att kasta av en andra och har det som en grej. Men ofta så lär man känna det där. Så man vet när det är på väg. Återigen, man känner att nu är det på väg. Men då finns det vissa hästar som gör det utan kontroll. Och till exempel om en häst får sadeltvång. Oftast unghästar, och jag rider inte så många unghästar. Med sadeltvång? Det är när de helt plötsligt känner att den här sadeln vill inte jag ha på mig. Och så ska de försöka komma ur den, och det är ju rätt svårt. Och så sitter man i sadeln. det är en jobbig situation sådär. Ja, lite så. Men det händer absolut, och det händer liksom rätt ofta att jag blir lite rädd. Men det
är ju som sagt, om en häst är alldeles för pigg och man känner att den är på väg att explodera, men då är det ju ganska lätt att faktiskt försöka stanna lite snabbt och kliva av. Och så låter man den springa på lina lite grann. Det här är ju återigen, när man inte känner hästar så väl, när man har en ny häst eller liknande, då kan man, då är det närmare till rädsla, just för att man inte riktigt vet vad de ska hitta på. Men känslan man sitter på en häst, man känner så här, oj, nu exploderar den snart. Det känner vi alla ryttare lite då och då, för framförallt nu när det är så himla kallt ute, då är hästar ofta väldigt pigga. Men de går större, man känner att det kryper i dem. Då gäller det att hålla sig i. Vad har varit den värsta avflugningen? Avflugningen är... Att ta i trä så har jag ju kommit ganska bra undan flesta gånger. En grej som hände, det här är många år sedan nu, jag hade en fantastisk liten häst som hette Tamina. Vi vann jättemycket. Jag är redan från att hon var ung. Vi var i Paris ett år och helt plötsligt på framhoppningen så kliver hon av ett steg för tidigt. Så istället för att kliva av en meter innan hindret så hoppar hon av 4 meter innan hindret. 4,5 meter innan. Och, vilket gjorde att hon brakade rakt in i hindret. Och hon, jag kommer fortfarande ihåg när hon slår huvudet i marken. Oh. Och sen kommer jag efter. Det var otäckt. Sen har inte jag någon minne av vad som hände efter. Men det gick bra det med. Men sånt är läskigt. Och det är, framförallt, där har man ju ingen kontroll. Det blev ett misstag. Så det är lätt hänt liksom. Men det var otäckt. Sen har jag fått någon häst som har stegrat sig och slagit över. Men jag också haft tur då. Nej, det är lätt hänt när man rider att man åker av. Så är det ju. Men det går att undvika det. Det går ju att vara klok. Liksom. Återigen, om en häst är för pigg så är det bättre att låta den springa av sig lite på en lina. Så kan den bocka och bralla bäst den vill. Liksom. Man drar ner turbon lite grann på den. Ja, lite så. Hur förbereder du dig mentalt då? Är det några saker som du gör? Det finns ju Frida Hansdotter. Hon hade på sig samma trosor i ett gäng lopp. Ja. Det finns vissa som slår på sina ben och det finns allt möjligt. Har du några sådana här tics, tvångstankar, rutiner? Nej, jag har nog haft rätt många. Jag har också haft turstrumpor och jag har haft att jag måste flytta sadeln. Väldigt många grejer. Men allt blir ju motbevisat i det långa loppet. Så det har ju hänt någon gång att jag hade några andra strumpor och då vann jag med dem med. Och sen glömde jag att flytta fram sadeln. Alltså det... Jag tror att de där är mer för att man själv ska ha någonting att göra och lägga fokus på och förlita sig på. Så de har plockats bort en efter en under åren. Jag har väl du bevisar det. Och visar det du. Ja, men eller hur? Jag är ju så gammal och klok nu. Nej, men jag tror att det har också blivit det här med att flytta fram sadeln. Men nu har jag en häst som jag inte kan hoppa av på för jag har kommit upp igen. Då går det ju inte att... Alltså, så det är så många nya situationer och jag tror i slutändan så... För mig så är det viktigast att saker funkar som de ska. Sen gör de ju inte det alltid. Men jag, så länge återigen jag har förberett mig på bästa möjliga sätt i alla ändar och alla är förberedda och alla vet hur jag vill ha det på min uppvärmning. Det är ofta den där sista kvarten som är mest kritisk under uppvärmningen. Och då är det viktigt att alla som är runt omkring mig vet precis hur jag vill ha det. Så att inte någonting påverkar mig liksom negativt där. Då kör vi en till lyssnarfråga. Mm. Den är inspelad här så du får lyssna på den. Mm. Hej, mitt namn är My och jag bor utanför Klippan som ligger i Skåne. Min fråga till Malin är, hur mycket har din dyraste häst kostat? Ja. Jag äger ju inte så många hästar själv. Jag har ju hästägare på nästan alla hästar. De hästar jag äger själv har jag köpt som unga. Och är det någon som jag behållit så ofta så har någon gått in och hjälpt mig och köpt en del så att jag kan behålla och så. Så det, jag har ju inte köpt någon speciellt dyr häst. Däremot så sitter jag på väldigt dyra hästar. Absolut. Och framförallt de här som är så bra. Butterfly Flip till exempel. Jag tror att hon fick en blank check, Kristina, när hon var som bäst av en pappa till en junior då. Sen
En blank check bara, att ni fick sätta priser på vad hon skulle säga. Ja, inte, det var inte min häst, det var Kristina Larsson. Men hon fick, ja, han var beredd att betala vad som helst för henne. Så det, jag har hästar. Och då är det en 100 miljoners häst. Ja, då på den här, det här är ju ändå då, vad blir det, 12-13 år sedan. Så de var inte riktigt uppe i de summorna. Men idag, jag sitter idag på min fantastiska H&M Indiana som är också en av världens bästa hästar. Hon är värd hur mycket pengar som helst. Hur mycket då ungefär? Nej, men man skulle nog lätt kunna få 50 miljoner för henne. Idag, då är hon ändå lite äldre nu också. Men det är galna summor när de har blivit så här bra. Ja, det är häftigt. Mm. Har ni sålt, eller alltså vad, har ni sålt på de här summorna också? Nej. Men typ att ja, nej, hon Kristina ägde ju henne hela vägen. Tills ja, tills det tog slut här igår. Men nej, så det har vi inte gjort. Jag har inte ägt någon sån själv som har sålts för de pengarna. Tyvärr. Ja, man kan ju inte. Jag satt ju med Lisen och då hade hon precis köpt två stycken, inte membran. Vad heter det? Embryo. Embryo, mm. Membran är något annat. Mm. Embryo för 200 000 styck. Mm. Så det är ju så. Man bara, okej, nu köper man här en möjlighet här. Ja, eventuellt blir en häst. Eventuellt, hoppas det. Hoppas den här fyra benen kommer ut. Ja, det är modigt. Det skulle nog inte jag våga göra riktigt. Men det är ju så. Jag vill gärna se hästen. Jag vill gärna kunna liksom. Men det jag tänker, så här, jag är ingen. Jag har faktiskt gått en ridkurs. Det var den absolut första jag började på. Min bästa kompis Linda gick en kurs där jag kanske var 4 år eller sånt. Alltså jag började i och för sig tidigare än dig med ridningen. Mm. Tänk så bra du ja. Men sen blev det inte så mycket mer än så. Men om man skulle sälja den här för 100 miljoner, mm. Vi tar på att man gör det, för det är hästar som går för det, eller hur? Mm. Mm. Ja. Hur gamla är de då? Jag tänker en som är 100. Ska den gå för 100 miljoner, då måste den ändå ha. Måste ha ett gäng år kvar så man tjänar in de där 100 miljonerna. Verkligen, men den måste ju också ha presterat lite grann. Visat att den kan gå på högsta nivå. Så den måste ju vara 9 måste den nog vara. 9? Jag vet inte. Det är svårt att sätta sig in i om jag fick 100 miljoner att köpa en häst för. Det skulle ju inte gå. Det är ju helt omöjligt att tänka sig att en häst kan vara värd 100 miljoner. Nej, men det är ju. Och så tar man hem den och så trampar den snett på en sten. Så. Ja, men alltså ångest. Ja, ja, eller hur? Man måste ju fan ha 4 stycken som går bredvid den bara och skyddar den mot någon som springer före och tar bort. Sopar rent, borstar. Ja, sån här curling. Curlingperson. Man har någon som borstar vägen för den. Eller hur? Nej, det är helt galna summor. Det är det. Men jag tänker att den som betalar 100 miljoner för en häst kanske inte lägger sina sista 100 miljoner på hästen. Och hur har det varit att kombinera de här entreprenörsföretagsbitarna och kombinera tävlingarna och ha fokus på båda två? För att det är många som undrat också, så här, vad är dina inkomstben i hela det här? Malin och kompani. Ja, Malin och kompani, det är ju. Jag är ju i första hand ryttare. Om man tittar på många andra så kanske man jobbar mycket med att sälja många hästar och så vidare. Mitt jobb är i första hand att vara framgångsrik på tävlingsbanan. Och det som har hållit mig på benen i nu 25 år, det är ju H&M som har varit min huvudsponsor. Sen 1996, det är 25 år nu, så har de varit en trygghet som jag haft bakom mig i det här, vilket har gjort att jag har haft en inkomst hela tiden, även när jag inte har lyckats vinna på ett par månader och inte tagit in de prispengarna, så har de alltid funnits där bakom, och det är en enorm trygghet. Sen självklart så jag köper ju in en del unghästar. Målet är ju alltid att de ska bli bäst i världen. Tyvärr så är det inte så många som går genom det nålsögat, och köper man de unga så vet man inte heller hur man passar och så vidare. Så det säljs ju en del hästar också förstås. Men i första hand så är jag tävlingsryttare, och det är ju som sagt tack vare sponsorer och sen framförallt idag hästägare som äger mina hästar. Så det gör att jag kan behålla dem också. Hur mycket prispengar är det? Och hur många tävlingar gör man per år?
Man gör... Nu har ju jag, om man då jämför mig och Peder som du har träffat. Vi är ju HM-ryttare båda två. Peder tävlar ju nästan varje helg, har gjort de sista åren. Det gjorde jag i början på 20-talet. Så tävlar jag också nästan varje helg. Sen fick vi barn och då kände jag att nu har inte jag någon lust att vara ute varje helg året runt. Så nu tävlar jag mycket mindre. Det gör att jag inte är jättehögt på världsrankingen och så vidare. Men jag har fortfarande möjligheten att välja de bästa tävlingarna. Jag kan fortfarande hålla mästerskapsnivå och jag tänker att jag fortfarande ska vinna en OS-medalj i år och så vidare. Så jag kan fortfarande vara på hög nivå. Men jag är inte borta lika många helger. För det hade jag inte orkat. Nej, och det blir väl också en sån där, när man ska få barn så känner man ju att livet är ju inte bara hästar. Nej. Och som du sa när du var 27 att du var tveksam på barn då, så var ju jag var ju likadan. Yeah. Att jag var så här att alla pratar om att skaffa barn och alla barn och hit och dit och ändå tar ju alla pratar med gulligt och fint där och så här, och ändå tar ju relationerna slut typ 50% som man skaffar barn och relationen är slut inom 3 år. Yeah. Så då är det så här, ja men det kanske finns en lite halv en sida som inte är lika gullig och söt i allt det där och tär på förhållandet och vad var man själv bäst av och sådana bitar. Har ju jag också utmanat mig själv att tänka vad blir mest, mitt liv bäst av för mig. Yeah. För egentligen så behövs det ju inte mer. Jag är ju inte en samhälls... Det behövs ju inte fler barn i världen, så det är ju inte en stor samhällstjänst. Så att, men... Nej, men har man skaffat barn, jag kan känna så här, har jag skaffat barn så vill jag självklart umgås med mina barn. Och de kunde ju i flera år hänga med mig och ville hänga med mig. Men idag är de ett eget liv, så det är inte lika självklart att de vill följa med mig till hästtävling i vart det nu är. Utan de har ju egna matcher och grejer. Så det är ju snarare att jag får anpassa mig lite mer efter dem om jag ska hänga med dem. Och det vill jag ju verkligen. Jag vill ju inte missa någonting nu. Det är ju, de är ju bara barn en gång också. Har det varit svårt att kombinera det där? Att så här, hur mycket ska jag lägga på... Som sagt, du skulle kunna rida varje helg. Det har valt att inte göra. Men har det varit svårt att kombinera det där med också det dåliga samvetet som man... När barnen föds så föds, får man också ett dåligt samvete. Så är det ju. Det, jag tror... Jag har ju en jättefördel att i ett vardagen kunna styra mig själv. Så att jag är ju ofta med på eftermiddagen och sådär. Sen såklart så är jag borta vissa helger, men det är också mitt jobb. Det är ju, alla människor måste ju jobba. Så det, är, det dåliga samvetet det lever man ju med lite grann. Men man får också vända upp de positiva grejerna. Och de får hänga med och de får se mycket av världen. Och de är ju otroligt stolta över mig. Sen är jag en fördel i att jag måste inte tävla varje helg för att vara på topp själv. Utan jag, någonstans så sitter rutinen i så att jag kan vara borta i 4 helger och sen den 5:e helgen så kommer jag ut och är på högsta nivå igen. Och det är ju en enorm fördel, för om du skulle ta ett par helger och komma i toppform igen, då skulle det ju inte funka som jag gör nu. Men det gör det. Nej, det skulle vara svårt. Ja. Ja. Vad vill du att dina barn ska ta med sig från dig då? Har du något du säger till dem eller uppfostrar dem till? Eller? Jag tror framförallt att de... Jag känner att jag hoppas att de ska tro på sig själva och våga göra saker, våga kasta sig ut och våga testa saker. Och men framförallt som sagt så hoppas jag ju att de ska tro på sig själva i vad de än tar sig för. Och våga tro på sig själva. Sen åker man ju på nitar och som sagt man gör fel och det blir en knas. Men det hör ju livet till liksom. Har du alltid trott på dig själv? Nej, det är väl ingen som gör. Men jag har haft en fantastisk uppbackning hemifrån. Jag har ju varit rätt stark. Jag har 2 storasystrar som är starka, så de har nog gjort mig ännu starkare. Jag har fått liksom tampas med dem i alla år och jag tror det har gjort mig till en stark individ. Sen har jag ju sån himla fördel i att jag kan gå till stallet och hänga med hästarna och göra något som jag vet att jag är bra på. Även om det inte alltid blir perfekt så vet jag att jag är bra på det och jag tror på mig själv i sadeln. Så det är... Nej, det är min trygga punkt. För en utmaning väldigt många har det är ju att man kanske bygger sitt liv på vad andra vill och inte vad man själv vill. Föräldrarna säger att man ska bli ekonom eller de är ekonomer eller advokater och sen när man börjar plugga till det så känner man inte alls. Och det kanske var ridningen ville hålla på med eller jag kanske skulle vilja jobba med det här eller det här. Och så där.
Har du några tips till dem som känner sig lite vilsna som lyssnar på det här nu? Jag tror framförallt, nu har jag haft sån himla tur att jag började rida tidigt och att det blev mitt jobb. Jag har ju värsta drömlivet. Det roligaste jag vet är att rida och det är mitt yrke idag. Så det är, men det är inte förstås alla som har det så enkelt. Men jag brukar säga om jag har någon kompis eller liknande som känner att nej, men det här var inte mitt kall. Nej, men byt, man lever ju bara en gång. Hade jag tröttnat på hästar så hoppas jag att jag hade hittat på något annat. Nu verkar jag ju aldrig tröttna, så det här är ju fast. Men jag tror inte man ska vara rädd för att byta. Och framförallt om man inte har lust att vara det. Man kan inte ägna ett helt liv åt att göra någonting som man inte riktigt vill. Ja, men det är inspirerande att prata med dig. Du har ju en sån här väldigt lugn ton, men ändå är du hårdare än sten. Ja, nu vet jag Nej, inte. Men för av det mentala är ju det. Mentala är ju det. Ja, absolut. Det är mentala det. Är det. För att bara skippa att kunna älta saker, då måste man ha mentalitet som är otroligt stabil. Mm. För att inte komma in i det där. Ja. Och bara älta och bli irriterad och bli lack och bli förbannad och bli avundsjuk och bli svartsjuk att det händer. Och varför får inte jag och det och si. Och då landar man i en spiral som ganska... De flesta hamnar i. Ja, och den går ju fort neråt. Så det gäller att försöka hålla sig borta från den här spiralen. Det är ju, ja. Nej, men jag tror att det är, jag vet inte vart det kommer. Men om du har ridit väldigt dåligt då? Och sen så... Jag är ju galen. Alltså jag är ju så arg och så besviken på mig själv. Men sen måste jag ur det. För ganska snart ska jag in igen. Jag kan ju inte, om jag har kvar den besvikelsen över mig själv, så kommer jag ju vara ännu sämre gången efter. Så är det ju. Det känslan man har i nuet påverkar ju det man gör, förstås. Om jag har en riktigt dålig känsla så kommer jag inte gå in och leverera något bra. Så det måste ju bort, den dåliga känslan. Har du en liksom, klocka som du bestämmer dig för? Eller hur? Nej, jag tror bara att jag blir... Du är rutinerad nu. Jag får bara säga åt mig själv liksom, att skärp till det nu. Shut the fuck up. Ja, nu går vi fan liksom vidare. Ja, leverera nu liksom. Det är mitt jobb. Jag tror jag ställer väldigt höga krav på mig själv. Men det är ju, det blir ju bra. Det låter ju som att du har väldigt mycket prestationsångest också. Ja. För om du aldrig är nöjd, om du presterar på topp ett fåtal gånger som du själv är nöjd med, och ändå har vunnit säkerligen ännu mer än vad du själv tycker att du har presterat på topp på. Mm. Så måste du ha en enorm prestationsångest. Ja, det har jag absolut. Och jag är ju ganska ångestdriven överlag. Sen är inte det, i mitt fall så har jag inga liksom, tunga ångestdipp. Men lite ångest som gnyr lite där. Och det gör att jag aldrig ger mig. Så det är en positiv ångest. Det är, om man nu får säga så. Det är ju jättekänsligt att säga så. Men min ångest för mig är inte så stark, men den är tillräckligt stark för att driva mig framåt, vidare. Mm. Firar du dina framgångar någonting? Nej, det är väl lite där det spricker, liksom det bara positiva. Det gör ju att jag måste även vidare från succén. För jag ska snart in igen. Liksom. Mm, jag förstår. Så det planas ut lite grann. Och sen börjar jag tänka fram. Ja. Romy Söderling hade jag här förut också. Han hade ju också mycket ångest. Mer ångest än vad du har. Ja, verkligen. Mycket, mycket mer. Nej, det går inte att jämföra. Det jag menar, det är så känsligt. Jag får inte säga att ångest är positiv. För det är det ju egentligen inte. För de flesta är det ju inte det. Men i mitt fall så är den så lite. Liksom, och där är det positivt. Men ångest är fruktansvärt för många människor. Mm. Verkligen. Men min man har varit väldigt bra där. Vi har i alla år... Att ge dig ångest eller? Eller hur? Nej, absolut inte. Men tidigt i alla fall, kanske inte lika ofta nu. Men det var varje gång jag kom hem, då bodde, framförallt när Henrik bodde i Stockholm de första åren, så landade jag ofta i Stockholm och då åkte jag hem till Henrik. Då hade han glasbubbel och lite att äta. Så firade vi liksom framgången. Det är det lilla jag firat, men det betyder mycket. Men det är, nej, men jag tror lika väl som att jag slår undan de dåliga grejerna så går jag också vidare från framgångarna. Men det är klart att jag har dem med mig, men det går inte liksom att hänga upp sig på succé, för man blir ju rätt snabbt nersparkad därifrån också i min idrott. Det kommer din lyssnarfråga här. Vad har du för bästa tips för att våga gå din egen väg i livet? Men det är ju att man ska våga.
sen är det bra att ha någon bredvid sig som kan hjälpa till liksom, och stötta och peppa. Och en god vän är aldrig fel liksom, som kan hjälpa en lite när det vacklar, för det gör det ju förstås i livet. Man tvekar ju på sig själv förstås och på beslut och så vidare, men jag tror att man ska nog våga lite mer. Våga chansa lite i livet. Är det någonting i ditt liv som du saknar just nu? Ett OS-guld. Det hänger ett OS här nu. Vi hoppas ju verkligen att det blir av. Så det skulle man ju vilja ha ett, faktiskt. Det hade sett fint. Mm, det hade sett fint. Och vad krävs då från nu till att du skulle stå där på prispallen och ta emot det? Först och främst så ska det bli av. Måste det bli någon ordning liksom här i världen, kan jag känna. Man är rätt trött på det här som pågår just nu med coronan. Men det krävs att vi får vara friska, jag och min häst. Att vi får bästa möjliga tävlingsförberedelser inför. Och så krävs det att vi har en 100% dagsform under 3 dagar i Tokyo. Då vinner vi oskuld. Om du får rekommendera att göra något 10 minuter varje dag. Mm. Hade det varit? Rör på dig. Jag tror du skulle säga rök först. Jag börjar röra. Men den är... Nej, röra på sig. Gå ut och rör på sig en sväng. Om det är en promenad eller springa sitt snabbast eller vad. Men frisk luft och röra på sig. Ja, det mår det, man bra av. Det är superbra. Är det någonting som du gör om du märker att du har en dålig dag och det är en viktig dag? Är det någonting som du gör för att vända en dålig dag till en positiv dag? Det är ju ganska svårt faktiskt. Man har en sån här dag där man känner att allt går emot sig, men samtidigt så måste man ju göra det. Jag tror att fördelen är, om jag nu ska tävla och prestera, så går jag då in i min tävlingsmod och då läggs ju allt fokus på min prestation och vad jag ska göra och banan och så vidare. Så då ganska snart släpper man den där ilskan till det som då har gått snett eller den som har gjort något knas eller vad det kan vara. Då har vi en annan lyssnare på det starkaste tävlingsminne. Det är ju så många. Försöker tänka, nu är det ju väldigt mycket flippan. För att det har som sagt snurrat i flödet. Man har ett klipp som för någon vecka sedan kom ut. Det var när jag vann min första världscup i Genève 2001. Men det är ett starkt minne. Det är en av de finaste världscuptävlingarna och så lyckades jag vinna det. Det var stort, det var häftigt. Men sen har vi har haft så himla mycket framgång med det svenska laget. Och det är också väldigt roligt. De är 4 stycken som vinner tillsammans. Det blir delad glädje och det är också väldigt, väldigt roligt. Nej, det är många, många härliga tävlingsminnen, absolut. Det har jag. Jättebra. Och då kommer vi in på de 3 sista frågorna och det är att du ska ge tips till en 20, 30 och 40-åring. Och vad skulle du säga till de som är 20? Din ena son är inte 20 än, men nej. Om några år. Ja, eller hur? Ta det lugnt. Har du sagt det, han och hans polare? Ja. Oj, vad svårt. Man kör, kan jag känna. Var det än är, och våga. Men det kan man ju säga att det är en 30- och 40-åring också. Kör, våga. Jag tror det är bra liksom, att tänka så. För man har så många, det är så väldigt mycket att man ska vara duktig, man ska göra rätt, man ska plugga, man ska ha bra jobb, man ska tjäna pengar, man ska se ut på ett visst sätt. Och man kan släppa på det lite och bara försöka hitta vad man innerst inne vill. Eller inte vill, jag vet inte, men bara våga liksom. Någon gång i livet och kasta sig ut lite grann. Inte fullt kanske, men lite. Ja, det är jättebra. Du, stort, stort tack att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Och om det är så att man vill komma i kontakt med dig, man kan följa dig på Instagram där och där ser man, där kan man följa mycket av ditt liv där. Ja, jag lägger länk till det också här i bio. Stort, stort tack att du kom hit. Tack, tack.
Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.